Nu ska vi gå till nästa punkt som handlar om att vi ska dela ut det gyllene förstoringsglaset. Som är ett pris som delas ut på källkritikens dag. Men eftersom det var söndag igår så delar vi ut det idag den 14 mars. Och till min hjälp så har jag bjudit in Karin Lindner som är generalsekreterare för Svensk biblioteksförening. Välkommen Karin. Tack. Du, jag undrar ju, vad gör egentligen Svensk biblioteksförening? Vi är en medlemsorganisation som består av både bibliotekarier men också bibliotek som institutioner. Mm. Och vi jobbar för att stärka bibliotekens roll, att de ska kunna verka och göra sina uppdrag. Och vilken roll spelar källkritik i ert arbete? Ja, väldigt viktig roll. Jag har lyssnat nu på jätteintressant samtal och då kan man säga att vi försöker påverka politiker att ta beslut. Och då är det viktigt att man vet hur man fattar ett beslut och att man tar ett beslut på ett rätt sätt så att det blir ett bra resultat. Så när vi jobbar vi väldigt mycket på vetenskaplig grund. Vi tar fram rapporter, vi använder forskare och vi säger ju då saker som vi liksom kan härleda. Så källkritik är extremt viktigt. Hela verksamheten bygger på det, skulle jag vilja säga. Mm. Och nu ska du få äran att dela ut det här priset. Varför är det viktigt för er förening och dina medlemmar? Ja, men det är viktigt därför att det sätter fokus på precis det som Thomas sa. Att det handlar om olika typer av källkritik i olika ämnen i skolan till exempel. Och vi jobbar ju väldigt mycket för att alla elever ska ha rätt till en skolbibliotekarie, bemannat skolbibliotek. Och då är det viktigt att man förstår att det är olika metoder man använder i olika ämnen. Så att det är jätteviktigt. Mm. Då lämnar jag över ordet till dig och ja, även platsen här. Då ska vi börja med allmänhetens pris. Det gyllene förstoringsglaset allmänhetens pris 2022 tilldelas en redaktion som med trygg hand och fast blick vägleder våra viktigaste i svåra tider. Den här nyhetsredaktionen ger inte bara kunskap utan också verktygen för att förstå och ifrågasätta. Och det är framtidens källkritik. Ett stort grattis till en starkt lysande stjärna inom svensk public service. Lilla Aktuellt. Välkomna! Varsågoda. Då ska vi också säga att Lilla Aktuellt är en samproduktion mellan Sveriges Television och Utbildningsradio. Säger man Utbildningsradio eller bara UR? UR. Och ni är Josefin Hattevik, Mats Lundin och Malin Andersson. Är det? Ja. Då måste jag ställa frågan till er. Varför är källkritik viktigt för er? Ja, men det är viktigt att vi hela tiden har liksom ena benet i nyhetsförmedlingen. Men hela tiden har med oss perspektivet att liksom utbilda eller informera våra tittare om vad de kan lita på. Och jag tror att vi gör det liksom med många olika metoder, inte bara liksom kanske kolla vad som är sant eller falskt, utan att ge dem ett helt spektra av olika typer av metoder de kan använda. Mm. Verktygen helt enkelt. Mm. Er kan man lita på. Stort tack och grattis. Tack. Skolpriset. Det gyllene förstoringsglaset skolpris 2022 tilldelas en person som i hela sitt väsen har arbetat för att synliggöra, kartlägga och förbättra skolans arbete med källkritik för barn och unga i hela Sverige. Med fast förankring i evidens har han utvecklat en metod och flera olika verktyg som lärare kan använda för att på riktigt utveckla elevernas källkritiska kompetens. En stor applåd igen, tack, för vinnaren av skolpriset. Som med bland annat nyhetsvärderaren och spelet Bad News Game har satt förstoringsglaset på elevers källkritiska kompetens. Thomas Lyger. Tack! Tack! Nu måste jag ställa en fråga till dig också. Så då ska vi be att få en mikrofon hit också kanske. Nej, du har mikrofon, just det. Du är forskare i akademin, som man brukar kalla det. Mm. Hur arbetar du för att få ut era forskningsresultat? Pratar ni med varandra eller hur? Oj, det är ju så att vi har ju lite grann ett sånt
uppgift inom akademin att få ut våra forskningsresultat till allmänheten också. Men det är inte så där tvingande som många andra saker är på jobbet. Så att mycket av det här som jag håller på med gör jag ju för att jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att det kommer ut. Och jag har ju lärarbakgrund och tycker att det är väldigt viktigt att de sakerna som vi faktiskt har lagt en massa tid och pengar på att ta fram, att det sen också kommer till nytta hos svenska elever. Så det är väl... Det är ju det som har varit min drivkraft i det här. Att, men har vi äntligen fått fram någonting som vi har fått all den här tiden att lägga ner tiden på att planera, genomföra, testa och så är det här. Ja, men nu funkar det faktiskt bra. Då hoppas jag att det ska komma så många som möjligt till del. Och det är därför du är här idag. Det är därför jag är här idag. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Igen. Och nu är det dags för ännu mer högtidlighet, för 2022 så har juryn valt att dela ut ett hederspris. Det gyllene förstoringsglasets hederspris 2022 tilldelas en förkämpe och forskare som outtröttligt arbetat för att stärka alla medborgares medie- och informationskunnighet. Genom sin yrkesgärning har han lyckats förmedla både vikten av källkritik och yttrandefrihet, samt kunskaper om medielandskapets betydelse för upplysta och kunniga medborgare i en demokrati. Stort grattis, det gyllene förstoringsglasets hederspris 2022. Ulla Karlsson. Och nu blir jag nästan lite rörd. Grattis. Och Ulla, du är nästan en pionjär i det här området. Nu måste jag ställa den jobbiga frågan till dig. Hur ser det ut när du började forska jämfört? Eller hur ser det ut idag jämfört med när du började forska? Ja, alltså jag har hållit på i 45 år, tror jag. Och den här frågan om mediekunskap, mediekunnighet, den stötte jag på väldigt tidigt. Jag kom tidigt att arbeta med UNESCO. Och där var media education då en väldigt stor fråga på 1970-talet. Den blev aldrig så stor i Sverige, för i Sverige blev det väldigt mycket debatt om att förbjuda. Och det här med skolan och mediekunskap kom i bakgrunden. Jag gjorde en utredning 1982 om masskommunikationskunskap i skolan. Den hamnade i arkiven. Och där ligger den ännu. Men det här har följt mig. Som en fråga bland många andra. Min inriktning är egentligen internationell mediepolitik och medieutveckling. Men där kommer det här in. Och det är yttrandefrihet som ligger som något överordnat. Så det... Stort grattis och tack för din långa gärning, kan jag säga. Jag tackar för det. Det är fantastiskt att få ett sånt här pris. När man kommer från akademin, och det tror jag att Thomas också kan intyga, att man får från de som dagligen arbetar med de här frågorna och som ofta är steget före de flesta andra. Och ska jag komma ihåg, jag tycker det är viktigt när du frågade Thomas om hur man når ut med sin forskning och så, att det här ger inga poäng i akademin, utan det här är faktiskt eldsjälar och de är guld värda. Så guld... Eldsjälen kommer komma upp igen på scenen, och även Lilla Aktuellt som kommer att vara de kommande guldstjärnorna. Men jag kan väl så säga, får du ta det. Det är väl Ulla som är eldsjälen? Nej, nu är det Thomas som är eldsjälen från akademin. Vi vill också från Internetstiftelsens sida gratulera alla pristagare och även från Källkritiksbyråns sida. Och så vill vi tacka vår prisutdelare. Tack så jättemycket. Så stort tack för att ni har varit med oss den här eftermiddagen. Vi hoppas och vi ses om ett år när det är dags för det gyllene förstoringspriset igen. Eller källkritikens dag ska jag säga. Och då är det ju på en måndag om jag räknar rätt. Men jag kan ha fel. Stort grattis! Då vinkar vi till publiken då. Säger Annika där borta, ser jag.